Jabra brukar ju vanligtvis ligga bakom diverse headsets och handsfree-modeller. Men nu kommer de ut med sin första bärbara högtalare. Och det är en Bluetooth-högtalare som du även kan koppla in med ljudingång och USB. Och här på undersidan så är den lite räfflad. Så att det går nästan att missta den för en sko om man ser det på avstånd. Och den här har vi då kopplat samman med en hypermodern smartmobil. Och det är då Bluetooth. Och som ni hör så fungerar den absolut som den ska. Så den spelar musik och går att sammankoppla på det sättet. Och som ni ser så finns det även olika underdelar som man kan byta ut om man vill ha en annan färg och så vidare. Och de här är gjorda av gummi, så att tanken är då att den ska kunna fastna väldigt enkelt på olika ytor och så vidare. Och Jabra Soulmate, den släpps i september och kommer kosta runt 1700 kronor.